alltså skillnaden med de här är att de tränar så mycket. De gör hela tiden. Ja. Så det är mycket. Du har ju en jävla hög snö. Du vill äta den fortfarande när du blockar. Du blockar på rätt ställe. Ja, den lägger ut. Den här tog ju mitten. Ja, fast hon lägger ut. Ja, det gör hon. Och det är tufft för att om jag kommer åt var det. Vad är rekordet på målet? Då sitter långningen i slutspelet i max 99 uppe på anslagstavlan strax.
Vi kör igång med första slutspurten i 1199. På ordning 1 kör vi Lamm till Maridal och Armin Lorentzon Trollhättan. Yeah.